kalt. Passa. Har han satt ut det? Ingen bløte i alle fall. Fett, slipper vi hattene. Hva skal vi ha for grønnsaker da? Hva tar du for noe? Kompa. Rolig den ser ut mellom sprätarna. Ginisang Monggo to Tagalog. Ginisang Monggo. Riktig høst, man. Masarap. Masarap. Og hva vil se fisk der da? Det tilapia. Du vet jag att det här är gott. Med våra grönsaker, vad har vi haft i för någonting? Vi har haft i... Kompa. Våran tomat. Våran lök också. Sen vi ska lägga i grönkål. Grönkål. Utan sniglar. Nej, utan sniglar. Och sen ett par blommor. Allt från the garden. Lyx. Ja. Så, nu är maten klar. Jag lägger i någonting på din. Nej, gärna. Mungbean. Mycket grönsaker. Så, då är det lite kimchi. Lite smak med baguette. Fermenterad fisk. Och färs.